Välkomna hit. Vad roligt att så många har hittat hit idag till Artlab Gnesta och till Hilmas måltid. Hilma af Klint var en väldigt speciell person och den konstnären vill jag jättegärna bjuda in på en speciell måltid som jag har komponerat. Och jag tänkte så här, Hilma af Klint hon hade ju så speciell livsföring så hon levde ju mycket i askes och hon åt till exempel ingenting med ögon på. Och inte nog med det, hon skulle helst undvika salt. Och dessutom inte äta besudlad mat. Och besudlad mat, då tänkte jag, vad kan det vara? Ja, men det betyder ju nedsmutsad. Och då tänkte jag, det måste ju vara allt som är oetiskt framställt, som är besprutat, som är kanske har transporterats långt och smutsat ner luften. Så det var många saker jag skulle förhålla mig till. Så tänkte jag också, ja, men hon måste ju få något sällskap vid bordet. Det blir ju tråkigt för henne att sitta själv som ande där. Så den som jag tänkte att hon hade mest utbyte av att träffa från andra sidan, det är Rudolf Steiner. För att när jag har läst om Hilma så känns det som det där är det någonting att prata om för dem. De har mycket att prata om. Så idag är det ju faktiskt vårdagjämning. Och då tänkte jag att Hilma och Rudolf ska få börja med en vårsallad. Så alla fina råvaror som är ekologiska och till och med många biodynamiska har vi fått en jättefin leverans här från Gnesta lanthandel. Och många krispiga, härliga salladsblad. Och tänkte att också de kan ju få smaka något som de aldrig har provat förut. Jag tror inte de har provat avokado faktiskt. Så lite mjuk avokado tillsammans med någonting lite krispigare. Jag tänkte så här att allt ska vara grönt. Nu är det vår. Det kan man ju inte tro när man tittar ut. Men det ska ju faktiskt vara lite vår nu. Och till det här så tar vi groddar. Jag tänkte också där har vi vårkänsla. Det spirar. Och vad mer? Gurka. Det tänkte jag var en bra så här, något krispigt till det mjuka där. Och det är också så att Hilmas sällskap här, Rudolf hade ju också massa preferenser när det gällde mat. Men han var inte lika sträng tycks det mig. Jag har faktiskt hört talas om att när han gick med sina lärjungar till restaurangen, då satt ofta lärjungarna och tittade på vad han skulle beställa från menyn. Lite orolig sådär och skulle ta samma. Men då brukade han fråga kyparen, vad rekommenderar köket? Och då tog han det. Så det var inte så dramatiskt verkar det som. Ja, nu har vi kommit så här långt. En avokado och gurka. Groddar. Och för att förstärka, båda de här är ju två personer som älskar färg. Och jag tänkte för att förstärka det gröna måste vi ha lite rött på. Så jag har granatäpplekärnor här. Som jag bara strör på för att framhäva det gröna helt enkelt. Sen är jag själv förtjust i nötter och frön och sånt. Så jag har gjort tamari-rostade solroskärnor. För att få något riktigt knisprigt. Och den här fantastiska servisen som jag faktiskt har dukat fram med här är Carl Schultz Köln som har designat. Så det här är från hans hotellservis. Och de är helt underbara, alla de här delarna man kan ha små saker på. Och även den här salladsskålen ingår i den kollektionen. Så här har vi tamari-rostar. Man torrrostar solrosfröna eller solroskärnorna i en panna. Och så stänker man över japansk soja så det får fräsa in i fröna. Då blir de lite både salta och krispiga. Till den här förrätten. Just det, lite dressing har jag ju faktiskt gjort också. Jag har gjort en vinägrett på rapsolja och äppelcidervinäger. Svartpeppar, mynta och lite örtsalt. Bara lite örtsalt eftersom Hilma skulle ju undvika salt för att inte bli för jordad när hon skulle ta kontakt med andra sidan. Fast nu är hon ju redan där, kanske inte så farligt då.
Jag tänkte att de skulle dricka något som också blev så här spiritualiserande, som gjorde att de kände av våren. Så det första jag tänkte att de skulle dricka till förrätten, det är att jag har gjort en alkoholfri sparkling med fläderblomssaft av bästa kvalitet. Så ta lite fläderblomssaft och sen ha i lite citronsaft för att det tar bort det här. Det kan ju bli lite så här kvalmigt av sötman i flädern. Men då är det jättebra att ha lite citron faktiskt. Det tycker jag är bra till nästan allt. Citron är gudomligt. Och det här är ju en bra dryck för alla som ska köra bil eller som inte vill ha alkohol av andra skäl. Och för barn också. Så, det var förrätten det. Nu undrar ni väl vad de ska få till varmrätt. Fast ni kanske vet lite i förväg här. Till varmrätt har jag tänkt så här. De har faktiskt varit väldigt så här, tyckt om säd väldigt mycket. Hilma och Rudolf. Och då tänkte jag så här. Ett sädeslag som faktiskt är naturligt glutenfritt är ett bra alternativ idag. När det är så många som är glutenintoleranta. Så jag har faktiskt gjort en hirskgratäng. Och den har jag tillagat med hirs förstås då. Som är ett sädeslag som det är inte bara det bra för att det är naturligt glutenfritt, utan det är också väldigt rikt på olika mineral som magnesium och fosfor och kalium och järn. Och det behöver vi idag. Och sen har jag också tomatpuré och keso och färsk timjan i. Och sen så tar man in och rotsaker också som jag fräser till. Kålrot och morot och lök har jag. Och sen så in med det med ost i ugnen. Så då tänker jag att till det här så behöver man ju ha någonting lite såsigt. Det tycker jag alltid är gott. Så då har jag gjort en rosa sås till som är med sambal och turkisk yoghurt som bas. Och så är det färsk basilika i. Men då är det ju fint att dekorera med lite sådana blad. Och sen måste de såklart ha surkål till, för det är ju jättepopulärt i de här kretsarna som de tillhör. Så nu har jag surkål där och så har jag den rosa såsen med turkisk yoghurt där och gratängen, hirschgratängen där. Ja, är det någonting mer som de behöver till det? Såklart. Här är en mycket fin sak som de ska få smaka på. Jag har forskat i vad jag kunde hitta det allra finaste biodynamiska vinet. För det är ju så spännande i den här tiden vi lever. Så jag hörde att i Frankrike, där börjar nu vinodlare som inte är biodynamiker börja odla biodynamiskt. För de tycker det biodynamiska vinet är så gott. Och då gör de precis som biodynamikerna fast de inte tror på det. För de vill ju ha lika fint vin de. Så det här är från en gård som både tror på det och lyckas genomföra det då. Och det här är en familj som har drivit biodynamisk gård länge. Och den jag pratade med sa att de gör inte något fel. De gör allt rätt. De odlar jorden på bästa sätt och allt är tipptopp. Och i det här röda vinet är det fruktigt vin med inslag av plommon, svarta vinbär, viol och örter. Så det tänkte jag att de skulle få. Och sen har jag gjort en efterrätt. Och då tänker jag att Hilma, hon har ju inte ätit mycket sötsaker i sitt liv. Så lite sött måste man ju ändå få. Jag har gjort en chokladmousse till Hilma och Rudolf. Och den är gjord på en jättefin choklad, 70% i mörk choklad. Och vispgrädde, äggula och lite kaffe i. Så jag tänker att jag bara dekorerar det här med hallon och kiwi. För det är fint med lite färg även när det på den här bruna chokladmoussen.
Sen vet jag inte om de vill ha kaffe. De får väl kaffe om de vill ha kaffe sen. Ja, det var efterrätten det. Och lite kiwi. Det blir snyggt till också. Ja, det var trångt här på bordet nu. Många saker. Ja, det ska bli spännande att se vad de ska prata om. Jag har fantasier om det, måste jag säga. Så jag tänkte ju först att jag skulle bjuda in de 5, någon från den gruppen till Hilma, för sen tror jag att hon träffar ju dem tillräckligt mycket kanske under sin livstid. Ändå. Kanske blir det ännu lite mer spännande att träffa Rudolf på tu man hand. Det tror jag inte de gjorde faktiskt förut. Ska vi se. Så då. Ska jag bara plocka undan lite här. Så jag tror jag kanske är antagande. Hilma och Klinsande, välkommen ner. Välkommen till Artlab Gnesta. Ett fint vin till dig. Rudolf Steiners ande, välkommen ner. Vad roligt att du också ville komma. Här kommer lite dynamiskt vin till dig. Oj, oj, oj. Det är verkligen storfrämmande här idag. Ja, det är så mycket jag har tänkt på hur det egentligen förhöll sig mellan er två. Så jag tänkte passa på innan middagen här och fråga er lite om det. Och nu har jag liksom tänkt på det där lite så här kronologiskt. För första gången som ni möttes, det var ju 1908. Och då vet jag i alla fall vad jag har läst. Att du, Rudolf, sa till Hilma att hennes målningar skulle kunna visas först kanske om 50 år tidigast. Och vad jag undrar då, Hilma, det är det så att det var det som gjorde att du inte ville visa dem tidigare? Eller var det en egen idé du hade? Jag fick reda på redan från andevärlden att bilderna inte kunde förstås förrän långt senare. Kan hända Dr. Steiners åsikt också förstärkte det. Jag tror det. Tack.
Så Rudolf, jag har tänkt att du och Hilma, ni har ju så olika sätt att se på måleri och hur, speciellt liksom själva akten att måla och hur målningar kommer till. Och där fattar jag det som att det var en jättestor konflikt. Så att jag undrar, varför var det så svårt för dig att acceptera Hilmas måleri? Kan du svara på det? Första gången jag såg målningarna blev jag begeistrad. De var enorma. Jag blev kanske stum. Vet inte om jag kunde stödja henne. Om andarna var goda. Tack. Okej. Men Hilma, jag förstår att du har varit besviken flera gånger. Det har jag läst om. Och att du också slutade att måla i flera år ibland efter det har hänt några gånger att du gjort uppehåll just i samband med att du har träffat Rudolf. Det är inte säkert att det hänger ihop, men för mig blev det en undran kring det. Så vad är det som hände i dig i mötet med Rudolf? Han var min mästare. Fast jag var stark för min samtid. Jag blev kluven. Både andekrafterna och Dr. Steiner var sanna för mig. Ibland kunde måleriet inte få ta plats. Tack. Men det känns ju som någonting sorgligt med det här på något sätt. För sen nästa årtal som jag har fastnat för, det är 1914. Och då kom ju du, Hilma, till dig, Rudolf, och bad att få liksom stöd, som jag förstår det, i att bygga templet. Och då var det på ön Ven. Och det måste ju till någon lokal för de här fantastiska stora målningarna. Och jag förstår det som att du, Rudolf, som jag har läst det, vänligt men bestämt sa nej, att hon fick stå tillbaka för att Goetheanum skulle bli klart först. Det där undrar jag över. Vad hade det med varandra att göra? Kunde inte båda byggas? All kraft jag hade behövdes till att färdigställa Goetheanum. Endast grunden var klar då. Jag tyckte inte att fröken af Klints målningar var så brådskande med. Okej, tack. En sak, Hilma, som jag blev verkligen berörd av när jag läste, det var att du hade skrivit några frågor till Rudolf. Du hade skrivit, till exempel hade du skrivit så här:
Kan Antroposofiska sällskapet ha nytta av mina målningar, hade du frågat. Och så hade du också frågat om de kunde få komma till Gutianum för att du behövde en plats för dem. Och jag förstår att du inte alls fick svar på det här innan Rudolf dog 1925. Och det som jag blev så berörd av var att du skrev i det här dokumentet att du tänkte att det var bara Rudolf som förstod sig på dina målningar. Om inte han ville ha dem eller ta till sig dem till Antroposofiska sällskapet, då skrev du att då kanske det är lika bra jag bränner dem. Det låter helt... Då blev jag nästan upprörd. Eller nästan upprörd, jag blev upprörd. Så nu undrar jag, Hilma, hur tänkte du där? Liksom? Vad var det för någon... Skulle alla dina målningar brännas upp om inte en annan människa liksom tog till sig dem? Jag var lite desperat. Kanske i överdriven affekt skrev jag för att någon gång få svar. Svaret kom ej. Men jag lyssnade på min guru i andevärlden och bestämde mig för att inte bränna målningarna. Det var bra. Tack. Ni tycker ju väldigt olika om det här med måleri och det vet jag. Men nu skulle jag ändå vilja att ni på något sätt kunde acceptera varandras sätt och att det får lov att finnas olika sätt som också är lika värda. Så nu vill jag gärna att ni ska slippa och ha det här ouppklarat. Så gör klart det här nu, era förehavande med varandra under middagen. Och kanske du, Rudolf, kan kosta på dig att stödja Hilma. Även om hon nu har allt stöd här nere på jorden just nu, så kanske hon kunde få den upprättelsen, tänker jag. Och du, Hilma, passa på att fråga igen dina frågor så du får svar. Nu är ju en fantastisk tillfälle. Här är dukat för er. Bordet är alldeles smällfullt med godsaker. Och ni ska nu ha eran stund. Tack för att jag fick prata med er. Tack.
och